Ja, på lördagen har vi ett grymt utbud med många stormatcher. Jag nämnde tidigare, inte minst då El Clasico. Men för all del även i Premier League, Daniel. Otroligt mycket bra matcher. Mm, en ruskigt bra lördag. Och det kan ju bli så rätt ofta när det är Champions League kommande vecka. Då vill man ju sällan spela söndagsmatcher. Just så det. Att, det är nog mycket det som har präglat den här helgen. Och du har massa idéer, misstänker jag. Mm, har några stycken. Mm. Börjar med Watford Man United. Jag har ju tjatat en del om att Man United är väldigt, väldigt defensivt med Van Gaal. Spelet går ganska långsamt. Däremot ser defensiven bra ut. Man har en fantastisk målvakt i De Gea. Och jag hakar på där och spelar återigen under i MU's matcher. Den här gången har oddset gått ner lite grann. Men jag provar under 2,25 till 1,81. United har ett målsnitt på runt 2,0 i ligan. Man har 6 raka matcher under 2,5 mål. Tittar vi på statistiken i Watford så ligger de faktiskt under 2,0. Strax under 2,0 i snitt på sina ligamatcher. Och även det är ett ganska tajt lag. Dessutom Martial, bäst anfallaren i United, fick kliva av träningslandskampen med en befarad fotskada. Jag vet ännu inte riktigt idag torsdag eftermiddag om han är borta eller ej. Men han ska i alla fall kollas imorgon fredag. Och skulle det vara så att Martial saknas, ja, då är det ett kraftigt minus för Uniteds anfallsspel. Och jag tänker såklart inte släppa dig härifrån utan att du har gett oss förutsättningarna i matchen City-Liverpool. Vad har vi för lägen i truppen då? Ja, det är ju i alla fall två spelare jag kan nämna som är väldigt intressanta. Mm. Den första är Kun Agüero i hemmalaget som idag torsdag rapporterar att han är sugen på att vara med, i alla fall i truppen. Sen återstår det att se om han är redo att spela eller ej. Så att Agüero är inte helt borträknad i alla fall. Det är viktigt att ha koll på såklart om man är intresserad av att spela här. Vi har oddsen i bild. Men Liverpool då, hur ser det ut där? Ser okej ut och där har vi ju en nyckelspelare i Sturridge som har missat, han har inte spelat en enda minut under Klopp. Han fick ju en ny skada där inför Tottenham-matchen som var Klopps första och även där är det positiva tongångar. Han har tränat den senaste veckan och jag får ge samma svar där igen i och med att vi spelar in det här 2 dagar innan. Så håll koll på newsen på lördag förmiddag och kolla då lineups, men det låter som att även Sturridge kan vara aktuell. Mm. Det har ni. Håll koll på Sturridge och Kun Agüero. Speltips vill ni ha, det ska ni få på lördagskvällen som möter Bologna. Ett Roma som jagar Fiorentina och Inter i toppen av Serie A. Och vi har gillat Roma på slutet. De har ju sett jättebra ut i ligan. De lyckades också vinna Champions League. Så att det är bra form. De kommer till den här matchen med en derbyseger. 2-0 minns ni ju mot Lazio i ryggen. Möter visserligen ett Bologna då som är på uppgång efter att de bytte tränare. Roberto Donadoni kom ju in och han har gjort det bra så här långt. Däremot så är det fortsatt lite skadeproblem då för Bologna på mittfält och i försvar. Samtidigt som Roma har Salah borta. Det är såklart ett litet avbräck men det finns också bra spelare i Romas anfall att använda. Till exempel en Jago Falke som har varit bra speciellt i ligaspelet. Då. Och jag tror väldigt starkt på Roma. Jag tror att de kommer haka på fortsatt i toppen. Oddset 1,70 drygt då på rak seger för Roma håller helt klart tycker jag. Så att mitt italienska speltips på lördagen, det blir Roma att vinna mot Bologna på bortaplan. Spanska ligan då, Daniel, den har tuffat igång lite och du har väl också liksom följt med och försökt hitta rätt i den och har kommit in i den spanska fotbollen en del nu i alla fall. Mm. Det var ju ett antal veckor där vi inte kunde se matcherna just på TV det. Så att betydligt enklare att följa den spanska ligan nu. Och speltips, vi har ju El Clasico, jag vet inte om vill du börja med den eller vill du börja med speltips i Real Sociedad Sevilla? Vi kan börja kort med El Clasico, det är säkert fler som kommer att kolla på den matchen. Mm. Och där har vi inget speltips, men kan ju notera då att Real Madrid får tillbaka sin målvakt Navas. Han var väldigt saknad senast mot Sevilla. Man släppte in 3 mål, reservmålvakten höll inte alls måttet. Så att det är kraftigt plus där att Navas är bekräftat tillbaka. Benzema verkar vara fortsatt borta. Det är ett minus för Real Madrid. I övrigt ser det ganska bra ut. Sergio Ramos är lite tveksam, har problem med en skuldra. Men det låter som att han biter ihop och spelar. I alla fall med de newsen vi har idag torsdag. Mm. I Barcelona är det ju givetvis stora nyheten. Spelar Messi eller inte? Mm. Det är så att han har börjat träna.
Han gick igång med en riktig träning från och med i måndags. Och spanska källor tror att han är redo för att vara med i truppen. Och således också ett troligt inhopp. Jag tror inte att Messi startar efter att ha varit borta här nu i säkert 2 månader. Jag ska tänka på att matchen mot Atletico Madrid för ett tag sedan, då satt han på bänken, kom in i andra halvlek och då avgjorde han faktiskt den matchen på egen hand. Mm. Så att det är en riktigt tung faktor om det är så att Messi är redo i andra halvlek. Ja, det är väl den tyngsta spelaren som finns där ute att använda som enskild faktor. Real Sociedad Sevilla nämnde jag tidigare här, och du gillar Sociedaden. Ska ta en ganska kort analys där, men jag går mycket på Moyes-faktorn. Det är ju så att den gode Moyes, han